5, 4, 3, 2, 1. Kör! Bra start. Kommer vi till lång vänster. Härligt. Häng i, häng i. Kommer till direkt höger. Bra. Lång höger igen. Häng i, häng i. Bra. Efter kurvan har vi ett litet flyg. 45 grader vänster efter. Bra. Härligt, häng i bara. Ta det lite lugnt här borta. 45 grader vänster. Bra, häng i. Har vi nästan rakt efter krön. Bra, häng i. Har vi höger här fram till förvarning mål. Bra. Förvarning mål och höger. Bra. Det där gick riktigt bra.